Pensando, eu tenho que parar, eu não sabia que eu ia ter. Eu ia ter trato. Ele vai lá. Me fui na série antiga. Não. Tô outra. Vou lá remover. Treta. Na outra. Uff, eu vou te cheirar aqui. Vamos ter aqui o cantinho. Você vai tentar me ensinar mesmo. Lá não tem, você já está fazendo. Você não tem que levar. Tror jag vi skulle till mormor på kaffe. Sen ikväll kommer mormor hit. Vänta, vänta. Shit. Oh. Det är soligt ute, det var soligt hela påsken. Åh, oh, shit, vad ljus det är ute. Nu ser jag. Utsiktstornet! Vad ska jag fokusera? Det är soligt ute. Oj. Imorgon är jag också lediga. Så imorgon är måndag. Tur det. Annars ska jag inte orka. Sen på onsdag får jag till morgon igen. Och sen nästa helg så är det ingenting vad jag vet. Men det är ingenting speciellt. Man ska ändra klockan. Skulle jag ändra klockan i natten? Ja, man ska se. Nu natten mellan lördagen och söndagen. Den är nu alltså. Nu lördag och söndag. Jag tror du. Är det bakåt eller framåt? Framåt va? I alla fall att man ska ändra bakåt, men det kommer jag inte ihåg. Musik. Det är så ditt.
Pappa är inte... Min där tar... Ska vi gå på Facebook? Facebook. Syns inte här. Jag vill inte fokusera. 13 händelser. Som inte på mamma. För gammal för påskägg. Det laddar. Se på datorn. Gillar din status. Bla bla bla. Men hallå. Vill du dra ner? Dra. Oj, herregud. Gör du en kommentar? Glass. Usch. Det här var denna videoblogg. Så hej då. Hoppas ni har haft en bra påsk eller kommer ha det, vad säger jag. Glad påsk. Hej då.